Jag gillar denna. Jag gillar dig. Jag gillar filmen. Gör du? Jag tycker om dig. Jag tycker om dig. Nej, jag tycker om dig mest i hela världen. Jag tycker om dig mest i hela världen. Jag har hakan. Kommer hakan? Vad mysigt. Ska du sparka till han? Var försiktig. Var försiktig. Du är alltid snygg. Ja. Tycker du inte det? Tycker du det? Eller är du söt? Jag är söt, mamma. Hon är jättesöt. Håll igen dig. Nu kommer alla hit oss. Nej! That's my love. Det har jag sett. Ja, titta, jag har fått en liten kärleksbok av Katara. Det står att imorgon så ska Katara vara jättesnäll och väcka sin mamma med pussar och kramar och massa kärlek. Och sen har hon skrivit att hon älskar mig mest i hela världen. Eller hur, Katara? Ja. Så mysigt. Bä, bä, vita lamm. Mamma, gick på restaurang. Gissa vad han gjorde. Pissade på bordet. Och då kom polisen och släppte värsta fisen. Bäbä, lite lamm gick efter bussen. Den bajsade bordet på bussen. Då kom polisen och släppte fisen på bussen.